Har du stylist eller är det du som har satt ihop? Jag kan klä på mig själv, tack du så mycket. Du kan det? Ja. Jag är vuxen, jag är en stor pojke nu, säger mamma. Och nu får jag klä på mig själv. Hur gammal är du? Jag vet att man inte får fråga sånt, men här får man göra det. Nej, men det går bra. Men ja. Gissa. Oh, du tog tillbaka den till mig. Mm. Förlåt? 37. 37? 37. Var du gammal är du? 47. Du är 47? Den. Ja, men det är en bra ålder. Men, han, oh, wow. Men du är ute på stand-up-turné. Ja. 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 Den, alltså, den handlar om att du liksom har kommit på dina egna ord. Ja, den heter Nya svenska ord för att jag försöker liksom introducera lite nya ord in i det svenska språket. Det här blir som en röd tråd genom hela föreställningen, kan man säga. Varför känner du att vi saknar, eller vad är det för ord du tycker att vi saknar? Nej, men saknar, men språk kan ju alltid göras bättre. Mm. Liksom, och jag tar upp även exempel på att liksom, det svenska språket är lite taffligt ibland. Ja. Till exempel så har vi ju samma uttryck alltså för när man träffar någon på stan som man känner. Mm. Så när man ska lyfta någonting tungt. Åh hej. Åh hej? Ja, åh hej. Men vänta, och hej. Så du menar att när det kan bli krångel om man inte vet vilken... Så när du lyfter någonting tungt säger du åh hej? Ja, det gör man. Ja, du har ju aldrig lyft någonting tungt, men jag kan berätta för oss som gör det ibland, då är det åh hej, men när man måste göra samtidigt, man måste hjälpas åt. Mm, jag tror att det där är någonting över 40, alltså. Åh hej! Alltså, det känns inte så där. Nej, okej. Men jag har faktiskt, jag och min lillebror, gud jag pratar om honom konstant, men han är mannen i mitt liv. Vi har också faktiskt brukat komma på egna ord. Ja. Och vi har ett ord som heter darsum. Darsum? Darsum. Ja. Men det är när vi får så mycket känslor, alltså antingen när man är så arg på någon att så här... Nej, men Gud, eller när man har så, alltså, du vet, man har upplevt någonting som är helt så här, wah! Och då får vi en sån här då är det så här, nej men han har lite darsum nu. Ja, så prata inte. Nej, låt han ha sin darsum. Exakt. Okay. Men det kan både vara positivt och negativt. Ja, okej. Okay. Visa hur du gör din darsum. När du får så här, när det är riktigt, du bara, alltså jag kom av scen och bara ho-ho. Nej, men då är det ju... Oh, hej! Men får man... Oh, hej! Får man inte låta när man har darsum? Måste det vara... Nej, du gör inte ett jävla ljud. Ja, för att det är bara tar in. Men du är ju en showman av rang. Oj, ja. Ja, ja absolut. Är du alltid peppad och glad när du ska in på en scen? Ja, men när jag ska in, det är ju kul. Jag har ju gått ifrån att ha liksom akut scenskräck till att liksom inte bry mig. Så nu bryr jag mig inte egentligen. Du blir aldrig nervös? Det syns kanske inte, men jag... Du är helt obrydd här. Jag har slutat med det. Aha. Jag gjorde ett aktivt val att inte vara... Inte, nej, men grejen är, jag märkte att man inte... När man märker att man inte dör... Aha. Då är ju allting... Då är man ju odödlig. Men alltså, kan då kommer ju bara göra vad fan som helst. Men under pandemin då, när du inte kunde... Alltså stå på scen lika mycket? Ja, men det tyckte jag var skönt faktiskt. Aha. För det var skönt. Det blev som en paus som inte var mitt. För det blir ju konstigt om jag hade sagt... Vet ni vad? Nu tar jag en paus i 2 år. Det blir kanske konstigt. Ja. Men så är det inte för alla. Det var faktiskt, vi höll på att spela in Bäst i test. Mm. Och Danny Saucedo var där, han var gäst. Och jag skulle precis, alltså några dagar efter skulle vi liksom skjuta fram den här turnén ännu lite till. Mm. Och jag, för den var heller inte klar, den här liksom föreställningen. Så jag tyckte att nu är det så bra om vi bara kan flytta den ett halvår till så att jag kan bara andas lite här. Och då så fick vi liksom informationen samtidigt, jag och Danny Saucedo. För någon bakom kameran ropade helt plötsligt bara... Alla restriktioner hävs från den 1 september. Liksom, pandemin är över. Och Danny, som tydligen älskar att uppträda och sjunga inför folk och så, han bara hoppar upp och bara ja! Och bara snurrar runt och så. Och samtidigt jag bara nej, nej, nej. Och blev, alltså, jag tyckte det var så jobbigt. Så jobbigt. Men vad alla inte kanske vet är att du har ju varit någonting... Alltså jag förklarar mig idag att det heter reklamare. Reklamare. Du har jobbat med reklam. Ja, det är ett vanligt ord. Men det var nytt för dig. Nej, men alltså jag har aldrig hört att man säger just reklamare. Jag jobbar med PR-reklam. Jag tror inte man uttalar det Nej, då har redaktionen skrivit riktigt fel. Reklamare. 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 Alltså man är reklamare, man jobbar med reklam. Det är väl ett slangord. Ja, också över 40 plus. Ja, jobbar med PR. Ja. Det är lite sexigare. Kanske. Men ja, jag hade en reklambyrå som gjorde reklam och var en reklamare. Wow. Saknar du det livet? Nej.
Det var ju synd. Vi ska nämligen göra ett moment på absolut. Så här. Ja, men då saknar jag lite grann faktiskt. Lite grann. Ja. Jag har ju saker här bakom min lilla härliga stol. Mm. Nu ska vi leka barn igen. Det här är det roligaste jag vet, man har en egen talkshow. Man får leka lite. Ja. Vi ska se vad du skulle göra med svenska kändisar eller till exempel saker eller fenomen. Ja. De här människorna behöver lite extra coaching. Jaha. Och du med PR-tekniker och historia, du kan ju det här nu. Mm, ja. Vi börjar med första. Pontus Rasmusson, vet du om det? Det vet jag. Vem är det för de som inte vet? Han är en YouTuber, jo. Säger vi. Ja. Och han vänder sig till väldigt unga personer. Och sen, han hade också en lite sexig stil. Ja. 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 Och då blir det problematiskt när man vänder sig mot yngre personer att ha en sexig stil. Hur kan du hjälpa honom då som reklamare? Och då har det här... reklamare. Reklamare. Ja. Och det här har landat på mitt bord alltså nu. Ja, det är du. Ja, det är jag som är som får lösa det här åt honom. Ja, men dels så får han nog, det kommer vara svårt kanske då för honom att vända sig mot yngre program. Han måste nog kanske bredda upp det. Om han, det bästa hade väl varit att bara, det kanske får vara bra för mig. Kör. Och det är värt 100 000 på din reklambyrå. Det ska rätt in i min ficka. Ja. Ja, tack så mycket. Ja. Perfekt. Så man kan ju säga att jag lurade på honom. Så, just det. Så, ja. Den här blir väldigt intressant. Sexleksaken The Rabbit. Det går ju rätt dåligt för den just nu. Jaha. Vet du vad det här är? Varför går det dåligt för den där? Därför att det är en annan otrolig jävel som har tagit över. Jaha. Ja, en Satisfyer. Jaha. Och den är nummer ett, skulle du säga? Absolut. Eller alltså, jag vet inte. Ja, men förmodligen. Men ja. Folk säger försäljningssiffrorna det... talar sitt tydliga språk. Så att vi måste liksom... Och den här behöver liksom... nej, men de behöver ju profilera sig med... Om de skulle kunna hitta en person som är liksom väldigt tydlig, superkänd, supersingel. Mm. Någon som är ute i pressen och bara, åh, jag är singel, åh, vad är det så synd om mig? Ja, ingen vill vara, inga killar vill vara med mig. Om de kan hitta en sån person, om vi, någon kan komma på någon... Då kan göra ett samarbete. Ja. Perfekt, men du gav precis både de pengar... Nej, de gav dig pengar, du gav mig pengar nu. Håll din hand bakom där, kolla nu. Kolla! Annonsen är klar. Otroligt. Bianca 20. Jag kan tänka mig det. Bianca, det är en rabattkod, förlåt. En rabattkod, ja, ja, ja. Klart. Jag lär mig hela tiden. Jag är 47, du får tänka följer på mig på Instagram? Jag kommer att... Helvete, det här går inte bra. Nu kör vi. Vi fortsätter. Vi fortsätter. Ja. Kanye West. Mm. Det har varit lite så där för honom nu. Ja. Kanye, vad tror du om att... Kanye. Att vi bara ska tillfriskna ett tag. Och sen tar vi nya friska tag, bokstavligt talat, efter det. Är det kört? Det är det ju inte, för någon har det visat sig. Nej. Alltså, folk har ju gjort... Alltså, folk har väl mördat folk och sen bara... Vem skit i det där? Exakt. Här har ni mig igen. Och sen men det så ligger ju bra PR liksom bakom det. Ja, så det kommer lösa. Okej, okay. Kilklacken. Har den det tufft? Ja. Ja, det talar sig tydligt. Ja, men det är lite... Ja, okej. Okay. Vet du vad? Jag vet en kille som inte har så mycket för sig. Kanye West. som håller på med skor. Herregud, tack David Sundin. Hoppas att ni tyckte om klippet. Vill ni se hela avsnittet, då klickar ni här så kommer ni in till Discovery Plus där vi bjuder på tårar, skratt, hemligheter, vad vet jag. In och titta.